Jo, hej kära vän. Det är så att du hindrar trafiken. Och jag förstår att du har haft det jättesvårt som barn. Du kanske inte har haft någon fritidsgård. Samhället har varit jätteorättvist mot dig och sådär. Men har du lust att flytta på dig så är du snäll? Nej! Då måste jag mjukt och försiktigt göra det och hjälpa dig på traven lite grann. Det blir en hojugga! Ja, så var det. Tjena, tjena.